Hej Edvin. Är du ute på äventyr? Ja, vad gör du då? Ja, är du ute och går? Så kan man göra, ja. Ja, ska du komma hit och ta kameran nu? Tänkte du kunna visa dina färdigheter lite? Ja. Ja? Kom då. Kom då. Tjena. Ska du uppstå då? Så ja. Hallå ja. Riktigt. Ja, så här har vi det nu på tiden. Springa runt bordet. Ska vi säga hej till publiken då? Ska vi göra det? Hej! Hej till publiken! Ja, så sätter jag mig ner. Det var väl en bra avslutning.